Som chef bör du lösa de konflikter som dyker upp direkt. En konflikt som pågår länge tenderar alltid att trappas upp. Ju längre en konflikt pågår, desto svårare blir den dessutom att lösa. Hej och välkommen till den här sändningen om olika konfliktstilar och tips och tricks för dig som ledare när du väl står inför en konflikt som behöver ledas av dig på ett sunt och hälsofrämjande sätt. Mitt namn är Carl och jag jobbar som coach och kommunikationsdirektör på Folkhälsoförmedlingen. Folkhälsoförmedlingens vision är att implementera hälsa och vitalitet inom alla områden och inte minst ledarskapet. Vårt syfte är att lära ut vägen till hälsa och vitalitet till alla som söker den. Vi känner oss trygga och säkra på våra roller när allt flyter på som det ska i våra relationer med andra människor. Om vi däremot ställs inför en känslig eller hotande situation eller aktivt försöker förändra vår egen situation kan vi hamna i konflikt med andra. När gruppen befinner sig i det andra stadiet i sin utveckling, opposition och konfliktfasen, så handlar det om att finna och ta sin eller sina roller. Ytterst handlar det om att få utrymme att kunna påverka och ha inflytande över det som jag identifierar som viktigt för mig. I takt med mening gäller det att kunna finna en balans mellan vad som jag önskar och kan få och vad andra önskar och kan få. För gruppen gäller det att skapa sådana normer som är nödvändiga för att klara gruppens inre liv. Att finna en balans så att individerna får önskat möjligt inflytande påverkansmöjlighet. Detta för att den ska kunna utvecklas vidare. Klarar inte individerna i gruppen det kommer gruppens utveckling avstanna och i vissa fall regredera. Gå tillbaka. Det andra stadiet i gruppens utveckling handlar vidare om gruppens mål och metoder. I det senare fallet om vilket hur som ska gälla i den aktuella situationen. Konflikter kan även finnas inom oss, så kallade inre konflikter. Det är därför viktigt att fråga sig om jag lever som den jag vill vara och försöka minska skillnaden om det finns någon. Det kan ske genom att antingen bli den jag vill vara eller minska på kraven som jag har på mig genom mitt ideala jag. Bli vän med sina inre krav. Det tror det minska den inre spänningen. Jag försöker tillfredsställa de behov som jag har på olika sätt genom mina beteenden, så som andra också försöker göra genom sina beteenden. I konflikt betyder det att antingen jag eller min omgivning får sin vilja igenom. Denna form av lösningar leder till en vinn-förlora situation. Om vi däremot gemensamt kommer fram till en samstämmig överenskommelse blir vi båda tillfredsställda genom en vinn-vinn-lösning. Det kanske genom att vi respekterar varandra och accepterar varandras behov, önskemål och åsikter och vågar titta på oss själva och vågar samtala om de behov och önskemål som jag har på ett icke-manipulerande sätt eller med dolda motiv. Det finns 5 huvudsakliga stilar vid hantering av konflikter. Ingen av de 5 stilarna representerar det bästa sättet för konflikthantering i alla situationer. Beroende på de omständigheter som föreligger vid en konflikt är några stilar mer effektiva än andra vid just detta tillfälle.
För att effektivt kunna hantera konflikter måste man utveckla förmågan att bedöma situationen och välja den lämpligaste stilen. En fallgrupp när det gäller att hantera konflikter är övertron på en eller två stilar och uteslutande av de andra. Här redogörs för vad som i huvudsak karaktäriserar de olika konfliktstilarna. En sammanfattande bild av de olika stilarna och förhållandet mellan egna och andras intressen illustreras enligt bilden. Att kämpa eller tvinga. Att kämpa innebär att man försöker uppnå sina egna mål på den andres bekostnad. Det är ett maktorienterat sätt i vilket man använder kraft eller auktoritet för att vinna fördelar. Man använder sin förmåga att argumentera sin rang eller sin position. Man håller inne med favörer och man tillgriper olika sanktioner. Vid lösningar som innebär maktkamp framstår en person eller en grupp som vinnare och den andra eller den andra gruppen som förlorare. Nummer två, samarbeta. Att samarbeta för att lösa problem är ett vinna-vinna sätt vid konfliktlösning. De båda parterna träffas för att diskutera sina likheter och olikheter i uppfattningarna. Båda tar lika ansvar för att identifiera de underliggande behoven för båda parter och att finna alternativ som tillfredsställer dessa. Att samarbeta kan ta formen av att klargöra de olika uppfattningarna och att lära av varandra. Det mynnar ut i att problem som annars skulle ha föranlett kamp kan hanteras. Det innebär också att man finner kreativa lösningar på problemen. Nummer tre, kompromissa. Målet med att kompromissa är att finna en ömsesidig acceptabel lösning som delvis tillfredsställer båda parter. Det erfordras att varje part ger upp någonting samtidigt som han får några mål eller behov tillgodosedda. Ingen person förlorar och ingen vinner. Att kompromissa kan innebära att splittra upp olikheterna, utbyta förmåner eller att söka en mittposition. Så har vi nummer fyra, undvika. Individen undviker att tala om sin egen inställning till den som den andra personen har. Konflikten ignoreras eller undertrycks. De som är inblandade i konflikten undviker varandra eller håller tillbaka sina känslor och sin uppfattning. Detta kan ta form av att frågan förs åt sidan, skjuts upp eller konflikten tacklas vid ett senare tillfälle, bättre tillfälle. Eller att man drar sig tillbaka från en hotande situation. Ett utmärkande drag är att konflikten kanske aldrig verkligen blir hanterad. Istället döljs konflikten, ligger latent och dyker upp igen vid ett senare tillfälle. Och nummer fem, anpassa. Att mildra är att sudda ut olikheter i uppfattningar som finns mellan individer, medan man betonar gemensamma intressen. Olikheter erkänns inte öppet. När man anpassar sig negligerar man sina egna intressen för att tillfredsställa den andra personens behov. Det finns ett element av att offra sig i denna stil. Att anpassa sig kan ta form av att man ger efter, fast man skulle föredra att göra något annat. En fallgrupp är för denna konflikthanteringsstil är att de olika uppfattningarna troligen dyker upp igen. Att undvika konflikter och att anpassa sig är användbara stilar när man söker en lösning på kort sikt eller i en situation när man söker en tillfällig lösning. Det kan vara svårt att uppnå en win-win lösning vid konflikter, särskilt vid värderingskonflikter. I dessa fall behöver vi tillsammans
ta fram värderingarna och acceptera och respektera olikheterna. Eller konstatera efter att ha försökt att finna en godtagbar lösning att vi inte kan verka tillsammans eftersom det individuella priset då skulle bli för högt. Detta eftersom jag då hamnar i en inre konflikt mellan vad jag gör och vad jag önskar göra. Oavsett typ av konflikt så är en förutsättning en ömsesidig villighet att ta fram konflikten i dagsljuset. Om konflikten väl är medvetandegjord finns det en möjlighet att hantera den. Börja med att kartlägga faror och hot som är förknippade med konflikten. Kartlägg möjligheter och vinster med en lösning. Forma en lösningsstrategi. Ömsesidighet är viktig för mänskliga relationer. Ett ömsesidigt beroende kännetecknas av att det är äkta inlevelse för alla människor och då utvecklas förmågan att lyssna både till egna och andras behov. Som slutsats kring konflikter kan följande formuleras. Konflikter är inte farliga eller skadliga. De är tvärtom nödvändiga för utveckling. Farorna uppstår när vi inte tar i dem och hanterar dem på ett adekvat sätt. Ett exempel är när det gäller konflikter om roller, mål och metoder. Så finns det risk för att gruppen inte tar i konflikten utan istället utser en eller flera syndabockar för att genom detta kunna hantera sina relationer. Genom denna teknik har konflikterna gjorts osynliga och så länge syndabocken bär konflikterna kan gruppen hjälpligt fungera. Folkhälsoförmedlingens hälsofrämjande konflikthanteringsmetod och handledning tillhandahåller kunskap om och en uppsättning verktyg för att hantera konflikter. Som deltagare möter du både teorier och en del verktyg som exempelvis Johari Fönster i om hur man tar emot och ger feedback, i avsnitten om kommunikation, känslor, värderingar, grupputveckling och så vidare. Ett viktigt verktyg i kommunikation handlar om metanivåer av något. I mänskligt samspel är metanivån att finna ut vad det egentligen är som pågår antingen mellan individerna eller om vad som pågår inom individen. Metanivån är att söka finna svaret på frågan. Vad är det som händer i det som synes hända? Detta för att kunna hantera det som egentligen ska hanteras. Ett verktyg att ta hjälp av för att kunna finna ut vad som egentligen händer är att lyssna. Konflikter på systemnivå kan speglas ner på individ- och relationsnivå. Detta kan som exempel iakttas i de så kallade härskarteknikerna som beskrivs av den norske sociologiprofessorn Berit Ås. Härskarteknik syftar på olika manipulationer som gör att en dominant grupp behåller sin position i relation till andra individer eller grupper. Berit Ås formulerade sin teknik ursprungligen utifrån manssamhällets definition av kvinnor som objekt. Dessa tekniker kan användas enskilt eller i kombination mot andra individer eller grupper för att bibehålla makt gentemot andra. I princip kan dessa tekniker användas mot alla individer och grupper där underlag för diskriminering är möjlig. Härskarteknikerna, osynliggörande, innebär att personen berövas sin möjlighet att göra sig hörd. Det kan ske genom att personen blir ignorerad eller att härskaren helt enkelt inte tar emot eller är tillgänglig för personen fysiskt eller psykiskt. Resultatet blir maktlöshet och hjälplöshet för den utsatte. Förlöjligande är ofta en subtil mekanism.
Den yttrar sig genom att till exempel en persons utsaga värderas genom att genom ett mångtidigt leende eller att blickar av nedvärderande natur utvecklas mellan övriga i rummet. Förlöjligande berövar också inflytande genom att personen känner sig löjlig. Denna härskarteknik är närliggande påförande av skuld och skam. Undanhållande av information. Det är en effektiv teknik för att göra någon maktlös. Om underlag undanhållits i en beslutsfattande situation är det svårt att få gehör för ett alternativt beslut. En parallell är om en part i en relation har total ekonomisk kontroll och insyn men inte den andra. Så kommer den inte ha ett likvärdigt inflytande. Dubbelbestraffning innebär helt enkelt att hur man än gör så gör man fel. Om en kvinna i chefsbefattning prioriterar arbetet kan det antydas på jobbet eller i andra sociala sammanhang att hon eftersätter familjen. Omvänt, om hon prioriterar familjen så är hon inte bidragande eller lojal med det arbetet kräver. Påförande av skuld och skam. Detta är en subtil teknik som gör att du drabbas av känslor av skuld för det du gör eller skam för den du är på grund av någon annans nedsättande verbala eller icke-verbala kommentarer. Ett exempel skulle kunna inledas med hur kan du lämna mig här med allt som är kvar att göra när. Denna teknik kan också användas i offer-martyr-sammanhang för att binda skuld till någon så att offret, martyren, ska få sina behov tillgodosedda. Härigenom dominerar denne. Skam exkluderar människor från gemenskapen, bort från den sociala gemenskapen, bort från det normala sammanhanget. Härskartekniker är ett sätt att utöva makt och finns överallt där människor möts. Genom att genomskåda de olika sätten att utöva denna makt kan man hantera dem på ett konstruktivt sätt. Framförallt är det viktigt att skärskåda sina egna mönster i detta avseende. Här kommer nu mina tips och tricks för konflikthantering. Din strävan som chef ska inte vara att vinna en konflikt på jobbet. Att vinna en konflikt innebär bara att du uppnår det resultat du vill, oavsett vad den andra parten vill och tycker. Eftersom de underliggande problemen därmed inte löses kommer de att dyka upp igen eller förr eller senare. Därför är det mycket viktigt att sikta på att lösa konflikten. Olösta konflikter gör nämligen medarbetarna både olyckliga och mindre nöjda. De är även en källa till stress och utbrändhet och leder oftast till dålig kommunikation. Vilket i sig innebär att gruppen arbetar sämre och mindre effektivt. Konflikthantering ingår även i dina arbetsuppgifter om du är chef. Som sagt, ditt mål kan inte vara att ha en konfliktfri arbetsplats. Välj att istället acceptera att vissa konflikter som uppstår på en arbetsplats inte kan undvikas. När medarbetare är engagerade i sina arbetsuppgifter eller brinner för en sak är det naturligt att meningsskiljaktigheter och konflikter uppstår. Människor tycker helt enkelt inte alltid samma sak. Och detta är inte hela världen. Försök istället att se konflikten som en möjlighet till utveckling. Ofta innebär en konflikt att du lär dig nya saker, gruppen lär sig nya saker och utvecklas som grupp och människor. Däremot är det viktigt att du som chef
inte låta konflikten pågå för länge. Ytterligare tips är att innan du försöker lösa konflikten kan det vara bra att först identifiera vilken typ av konflikt det handlar om. För att på så sätt få en tydligare bild av situationen. I regel brukar man tala om 6 olika konflikttyper som alla löses på olika sätt. Sakkonflikt. Det här är en konflikt som handlar om vad som är rätt eller fel. Alternativt vad som är bra eller dålig. Samma händelse tolkas på olika sätt. Konflikten beror i regel på att man har olika referensramar. För att lösa den här typen av konflikt bör du fokusera på målen och inte på vilket sätt som är bäst för att nå dit. Fungerar inte detta är det viktigt att företaget har en väl formulerad policy för hur frågor ska hanteras. Sen har vi rollkonflikt. Den här typen av konflikt uppstår när det är otydligt vem som ska göra vad. Rollfördelningen mellan medarbetarna är helt enkelt otydlig. Exempelvis kan någon bli irriterad på någon som inte gör sitt jobb eller det hon eller han ska för att lösa en konflikt. Är det viktigt att göra klart för alla var och ens ansvarsområde och vad de ligger. Det är vanligt att det sker en intressekonflikt vid neddragningar. Eftersom detta då ofta skapar en känsla av konkurrens mellan medarbetarna. För att lösa en intressekonflikt är det viktigt att du som chef motiverar de beslut som fattas. Dessa bör även vara grundade på fakta och saklighet. Sen har vi värderingskonflikt. En värderingskonflikt beror på olika uppfattning vad gäller människosyn, moral, ideologi eller andra liknande frågor. Det här är den svåraste konflikten att hantera eftersom den beror på djupt rotade känslor. För att lösa den här typen av konflikt bör du försöka få båda parter att acceptera varandras åsikter och värderingar så att de trots allt kan arbeta bra och effektivt tillsammans även om de tycker olika. Sen har vi beteendekonflikt. Här handlar det om att en eller flera medarbetare beter sig på ett visst sätt som retar upp andra. Till exempel kan personen i fråga bete sig aggressivt eller egoistiskt. För att lösa den här typen av konflikt är det viktigt att ta reda på bakgrunden till varför personen beter sig och agerar som den gör. Kanske handlar det om avundsjuka eller så har personen i fråga ett stort bekräftelsebehov. Du löser den här typen av konflikt bäst genom att samtala med hela gruppen och komma överens om vilka beteenden som är acceptabla. Sen har vi sken- och pseudokonflikt. Det här är en typ av konflikt som uppstår när gruppen behöver lätta på trycket och där de olika medarbetarna uttrycker sitt missnöje. Små saker eller detaljer som egentligen inte bör leda till konflikt förstoras då upp. Detta kan yttra sig i långa eller hetsiga diskussioner där man egentligen är överens i sakfrågan. Att lösa en sken- eller pseudokonflikt behövs kanske inte alls eftersom det inte rör sig om en egentlig konflikt. Försäkra dig dock om att det inte handlar om något allvarligt. Försök att se på saken positivt och ha inställningen från första början att konflikten kommer att kunna lösas. Det är alltid en bra utgångspunkt. Tro på dig själv och din förmåga som chef och tänk att du och dina medarbetare kommer kunna klara av att lösa problemet tillsammans. Många chefer som jag har handlett har varit väldigt konflikträdda. Konflikträdsla kan ha många olika orsaker. Ibland hänger det samman med hur vi blivit behandlade tidigare i livet.
Som chef bör du däremot inte vara konflikträdd. Att ta tag i och lösa konflikter ingår nämligen i ditt jobb. Är du konflikträdd måste du våga utmana denna rädsla. Det vinner både du och dina medarbetare på. Jag råder dig också att hantera konflikterna som dyker upp direkt. En konflikt som pågår länge tenderar nämligen att alltid att trappas upp. Ju längre en konflikt pågår, desto svårare blir den dessutom att lösa. Sträva efter att lösa problemen direkt när de dyker upp. Ofta beror en konflikt både på outtalade och undertryckta åsikter som inte tas upp. De berörda parterna väntar kanske även på att den andra ska agera eller ta upp saken i fråga. Här är din roll som chef extra viktig. Jag tycker att du inte ska anta att en person agerar eller har en viss åsikt bara för att göra dig eller någon av dina medarbetare irriterad. Ofta har personen i fråga en god anledning och den bör du ta reda på. Om någon har gjort någonting som skapar ilska hos andra medarbetare eller har åsikter som någon i din personalstyrka inte förstår, bör du helt enkelt ställa frågor. Var noga med att det är just frågor som du formulerar och att du inte framför anklagelser. Du kan exempelvis ställa frågor som: jag undrar varför du gjorde så igår. Jag har märkt att du ofta agerar på ett visst sätt. Varför är det så? Undvik att ta med ordet alltid som bara förstärker konflikten och försök istället att vara konstruktiv. Andra tips vad det gäller konflikthantering är att inte försöka lösa en konflikt när du är stressad och egentligen har andra uppgifter som måste göras. Det är ingen bra idé. Avsätt därför tid och ta dig även tid för att lyssna på vad den andra parten har att säga. Lyssna utan att avbryta. Se till att ni kan tala ostört och skapa en så trygg miljö som möjligt. Vänta inte heller på att den andra parten i konflikten ska ta första steget. När du står inför att hantera en konflikt är det viktigt att du identifierar främst vad du ser så objektivt och neutralt som möjligt. Håll dig till fakta och gå inte efter vad du känner. Du kan till exempel ta upp vad som hänt och när detta skedde. Hur har den andra parten agerat och vad har du själv och någon annan gjort? Det är mycket viktigt att du talar om faktiska händelser och att du inte gissar eller gör antaganden om vad den andra parten tycker eller tänker. Exempelvis kan du säga: jag har märkt att du ofta kritiserar mig när vi har möten. Vad beror det på? Säg inte: jag märker att du inte längre respekterar mig, eftersom det är ett personligt antagande. Håll dig till verifierbar fakta och händelse. Kom ihåg att en enda person sällan är orsaken till att två personer har en konflikt och att denna inte har lösts. Ofta har båda parter del i det hela. Be därför om ursäkt för vad du själv har gjort. Det här är kanske det svåraste. Håll dig till verifierbar fakta och händelser. Kom ihåg att en enda person sällan är orsaken till att två personer har en konflikt och att denna inte har lösts. Ofta har båda parter del i det hela. Be därför om ursäkt för vad du själv har gjort. Det här är kanske det svåraste steget. Kom därför ihåg att det att be om ursäkt inte innebär att ta på sig hela skulden.
Istället visar du att du tar ansvar för dina egna handlingar. Även om det kan vara svårt att visa uppskattning för någon som du har en meningsskiljaktighet med, bör du vara noga med att visa uppskattning för den andra parten i konflikten. Berätta även om varför det är viktigt för dig att konflikten kan lösas på ett bra sätt. Du kommer att märka att diskussionerna och konflikten därmed leder framåt mot en konstruktiv lösning. Genom att väl formulera vilka konsekvenser konflikten har haft blir det lättare att förstå varför konflikten måste lösas. Identifiera därför de konsekvenser konflikten medfört både för dig själv och för företaget i stort. Tänk därefter på varför det här är ett problem. Det här gör det även lättare att se på konflikten objektivt och från ett utifrån perspektiv. För att konflikten ska lösas på bästa sätt är det viktigt att sätta upp mål för vad ni båda vill uppnå. Hur kan till exempel konflikten lösas på bästa sätt så att båda parter blir nöjda? Att ha ett gemensamt mål att sträva efter gör det alltid lättare att hitta en lösning. Att tänka utanför ramarna kan ibland hjälpa till när det gäller att lösa en konflikt. Till exempel kan ni brainstorma för att på ett så effektivt sätt tillsammans komma på idéer för hur konflikten ska lösas på bästa sätt. Kom ihåg om hur båda parter bör agera för att skapa en bättre situation. Vad har förbättrats på en gång? Kom till exempel överens om hur ni från och med nu bör agera på mötena. Kanske kan ni börja med att säga vad som är bra med ett förslag eller en idé som den andra kommit med innan ni går in på vilka skilda åsikter ni har om saken i fråga. Istället för att kritisera förslaget bör ni fokusera på hur det kan förbättras. Detta är mer konstruktivt. Uppstår det trots allt en konflikt bör ni ta detta enskilt och inte fortsätta diskussionen framför hela gruppen. Utvärdera därefter hur ni löst saken i fråga. Och ibland kan konflikter inte lösas utan hjälp från en tredje part. Det är då du bör ta hjälp av en medlare. En medlares roll är att hjälpa de inblandade parterna att komma fram till en egen lösning. Inte att ge goda råd eller framhålla en viss åsikt framför en annan. Det är därför viktigt att den medlande parten har gedigna kunskaper i hur man medlar. Båda parter bör även ha förtroende för medlaren. Det går bra att anlita oss på Folkhälsoförmedlingen för medling. Folkhälsoförmedlingen erbjuder både hälsofrämjande chefsutbildningar, chefshandledning, medling och konflikthantering. Titta under våra tjänster på vår hemsida. Intresseanmälan går att skicka via vår hemsida www.folkhälsoförmedlingen.se eller info@folkhälsoförmedlingen.se kan ni skicka mejl. Hoppas ni tyckte om dagens sändning. Prenumerera gärna på vår kanal och låt dig inspireras till hälsa och vitalitet. Ha en fantastisk dag. Väl mött!